Det är viktigt att du utvecklar dina storylines, annars så kommer de bli ointressanta. Här ska du få hjälp att utveckla dem. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och vill du komma åt alla avsnitt i den här serien så finns det en länk till dem längst ner i kommentarsfältet. Nu ska vi utveckla dina storylines. En berättelse är ju en protagonist som är i en speciell situation och som driver flera projekt och kanske ett huvudprojekt. Och för att det här ska bli en berättelse så måste det dyka upp hinder. Och när de här hindren dyker upp så blir det spännande. De här problemen, eller hindren, i protagonistens liv, de får läsaren förväntningar på. Därför måste du vårda de här hindren, utveckla dem. När du introducerat en handling, eller ett spår, till exempel, protagonisten sörjer sin döda pappa. Det räcker inte för att vi ska engagera oss. Det här spåret, eller handlingen, eller storylinen, den måste gödas hela tiden. Alltså, hon sörjer sin döda pappa, hon kanske hittar sin döda pappas dagbok och hittar hemligheter om pappan. Hon kanske pratar med släktingar och få reda på andra saker om pappan. Pappan kanske har lämnat henne ett brev och med en uppmaning. Här ser du några exempel på hur en story kan utvecklas. Varför tar jag upp det här? Jo, för att när jag handleder romaner ser jag ofta att författare är väldigt bra på att lägga in intressanta sidohandlingar, spår i sin roman. Men de är inte särskilt bra på att vårda dem alltid. Hon sörjer sin döda pappa, hon sörjer sin döda pappa lite mer, hon går och gråter, hon går till kyrkogården och kollar hans grav. Det är inte en utveckling, det är inte ett spår som kommer att bära en roman. Så ta hand om dina handlingar, dina spår i romanen. Och du kan ju tänka att allting som du lägger in i din roman, allting som du etablerar kan bli en egen storyline, ett eget spår i din roman. Hon tar jobb på Konsum, hon blir elallergisk, hon får svar från en gammal kompis, hennes dator blir hackad. För så fort du lägger in ett spår som läsaren får förväntningar på, då behöver du ta hand om det. Då ska du tänka att det här spåret, det är som en silkestråd som behöver all vård och kärlek för att kunna växa och kunna ge romanen någonting. Nu ska du få göra en övning för att ta dig djupare in i det här. Spåna kring hur du kan utveckla de här handlingarna. Protagonisten upptäcker att det saknas pengar på hennes bankkonto. Protagonisten har köpt ett opolitligt husdjur. Protagonisten råkar komma till en fin fest i mystofflorna. Jag hoppas att du fick nya insikter med det här och fick du inte det så kommer ett nytt klipp inom kort. Lycka till med romanen!